För mig själv så har utbildningarna som jag har gått de senaste 7 åren utvecklat mig väldigt mycket som person. Jag vet vad jag kan göra, jag vet vad jag kan kräva, jag vet även vad jag har för skyldigheter. Utbildningen som jag har gått i IF Metalls regi är ju grundutbildningen Agera. Och därefter gick jag kollektivavtalet och lagar i arbetslivet. Och där vidare gick jag förhandlarutbildning som jag anser är absolut den bästa utbildningen man kan gå. Man var ganska inte självsäker på sig själv. Man var väldigt rädd. Men efter min första utbildning så släpptes den liksom lilla bollen man hade i magen. Jag blev mycket mer självsäker. Och den energin drog mig självklart tillbaka till arbetskamraterna. Utbildningen har verkligen toppat mina förväntningar. Ja, på Agera-utbildningen där får du grundkunskap på hur du ska arbeta med det fackliga. Och det är ju jätteviktigt, för det är många som ger sig in i förtroendeuppdraget utan att riktigt veta vad du ska göra. Du vill komma dit och hjälpa till. Du vill vara där så mycket som möjligt. Du vill helt enkelt göra det bättre för alla som kan komma i kontakt med facket. Medlemmarna jag skickat iväg på utbildning har varit mycket nöjda. De får en mycket större inblick i hur allt fungerar och hur det uppstår på ett företag. Jag rekommenderar definitivt andra medlemmar i facket att gå utbildningarna, gärna så mycket som möjligt, för att de har bara gått ut av det. Man ser ju allting med helt nya ögon när man kommer tillbaks och kan jobba på helt andra saker som man aldrig har tänkt på innan. Jag vill verkligen att fler ska gå medlemsutbildningen. Det är ett måste för att vi ska kunna driva detta framåt. Man blir aldrig riktigt färdig och klar, vilket är lite roligt med hela att det alltid finns någon i utbildningen går.